Hård kritik mot Lotta Engberg efter beteendet i direktsändning. Agerandet får tittarna att se rött. Årets humorgala gick under tisdagen av stapeln. Värdar för programmet var i år de folkkära programledarna Lotta Engberg och Amir Bramsey. Men det var inte alla som var nöjda med programmet. Tittarna riktar nu kritik mot Lotta Engberg. Var vad humorn om jag får fråga och vad gjorde skrikiga Lotta där hon borde slå sina påsar ihop med den lika skrikiga Tina? Vad sägs om Lotta och Tina, vilka tror de att de är så tröttsamt, skriver en annan. Inte bara arga åsikter. Men Lotta får inte enbart kritik. Det är också många som skänker varma hyllningar till den folkkära programledaren och sångerskan. Lotta var fantastisk som vanligt, vilken proffsig programledare. Hennes engagemang och positivitet och omtanke skulle fler ta efter och lära sig leende ansikte med tre hjärtan, rött hjärta, rött hjärta, väljer en person att kommentera. Ni är bara så fina. Ett fantastiskt proffsigt sätt att leda en sådan behjärtansvärt program. En stor eloge till er, skriver en person och hyllar både Lotta och Amir.